4. Det är 6 000 bara på butiker. Sen har ni snabbmat också som ni köper en hel del. 8 200 i månaden på mat. Så det är dubbla mot er gissning. Mm. Och saftigare blir det, för nu kommer vi till transportkostnaderna. Där har ju vi varit inne på er bilkörning. 7 700. 7 700. Bara på bensin. Men du får ta det lite lugnt här, för transport är mer än bensin. Okay. Det är bilförsäkring, det är skatt, det är service, det är bildelar och det är avbetalning. Transportkostnader per månad är 14 200. Aha. Jag vet inte om jag ska gratulera, men jag tror att det kan vara Lyxfällan-rekord. Ja, det är... Kläder är emot inga stora konstigheter egentligen. Du har inga inköp överhuvudtaget de senaste 3 månaderna och Emma på dig är drygt 440, så vi avrundar det till 400 att betala. Ja, vi kan inte titta något på sparande. Vi har inte gått igenom och kollat under madrassen, men antar att det inte finns något där heller. Nej. Så noll på sparande, vi tittar på övrigt. Och här har vi både mobiler, det är kostnader för djuren, hundarna, allt ni har köpt hem. Det är 12 700 kronor. 12 700. Sanslöst. Mm. Och så kommer vi till lån. 3 400. Och när du ändå är framme vid tavlan, Pontus, så kan du börja räkna ihop det här totala summan. 44 900. Ja, 44 900 som går ut. 22 000 som kommer in. Innebär back varje månad med hiskliga 22 900. Det är alltså mer än vad ni får in. 22 900. Det är sjukt. Mm. Dessutom så är ju det här faktiskt inte... hela nuläget. Okej. Okay. Du har ju det här statskortet, Pontus, som din arbetsgivare har gått i god för. Och nu ligger du efter med betalningen på den. 9 300 kronor. Så den kan vi ju smacka upp på talen också, för den där måste vi röja undan. Dessutom så är det så att det är ett sms-lån. Det har gått vidare till inkasso nu och måste också in om bara några dagar för att inte det ska gå vidare till kronofogden. Det här är extremt allvarligt. Vi har sett det mesta. Men vi har aldrig varit med om ett så pass ungt par gravida i så sent skede som har så dåliga förutsättningar som ni har nu. Ser du, Emma? I Malmö bor 20-åriga Linnea i en hyreslägenhet som hon hyr i andra hand. Hon studerar till undersköterska och jobbar deltid som telefonförsäljare. Under sin lediga tid umgås hon med pojkvännen Olof. Trots att Linnea har en knapp inkomst så älskar hon att kosta på sig och lägger gärna pengar på shopping, smink, party och skönhetsbehandlingar. Linneas ekonomiska problem började när hon fyllde 18 år och fick tillgång till 90 000 kronor i barnpension. Hon fick snabbt smak för att spendera pengarna på allt från resor till att lägga pengar på sig själv. Efter bara ett år så var Linneas pengar slut. Men det löste hon med att ta snabblån och krediter. Vad är det som gör att du faktiskt har anmält dig till Lyxfällan? Så jag har typ hamnat mycket på krediter och liksom kläder, smink. Jag har även tagit sms-lån till resor. Var har du rest? Till Thailand. Du har inte åkt till Thailand med sms-lån, hoppas jag? Jo. Vem åkte du dit med? Jag åkte faktiskt själv. För att min kompis fick ekonomiska problem själv, så han kunde inte åka. Skämtar du? Din kompis kunde inte följa med för han fick ekonomiska problem. Vad får du då? Nej. Inkasso. Inte vad jag vet. Jag får inte posten hit. Jag står skriven hemma hos min mamma. Ja, men då får du se till att ha eftersändning. Mm. Vad är det för skitsnack att bara säga att jag får inte posten hit? Nej, men jag har ju tänkt att jag ska adressändra, men så tappar jag bort adressen och så... Vet du inte vilken adress du bor på? Nej. Då förstår jag att du inte har koll på ekonomin om du inte ens vet var du bor. Nej. Och Emma vet inte heller var ni bor. Nej. Så det är här ni sitter och grunnar på var ni bor någonstans. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Nej. Jag trodde vi kom hit för att hjälpa er med ekonomin. Vi får börja med att ta reda på var ni bor någonstans. Ja. Vad ni har för adress. Ja. Nej, det är... Som han tog åt mig för många år sedan. Det var för att jag behövde göra nya tuttar. Och varför behövde du det som du säger? Jo, men alltså behövde jag. Alltså, det var ju för att...
Jag hade två barn och jag hade inga bröst kvar. Jag ville ha tuttar helt enkelt. Jag tycker det är snyggt med tuttar. Och vad kostar två snygga tuttar? De kostar runt 28 000 då. Du tog ett lån av brorsan? Ja, jag tog på mer tror jag, för att det var säkert mer saker jag köpte. Men huvudanledningen, och jag skulle säkert betala räkningar också. Inte vet. Nej, det är inte jättelätt att förklara varför nya sillisar är bättre än att betala av lån för dessa två herrar. Och när den poledansande Sanna avslöjar hur mycket pengar hon har kvar på kontot får TV3s Lyxfällan-experter en chock. 500 kronor kanske. 500 kronor, vid början av månaden. Hur många obetalda räkningar har du? Typ 5 stycken tror jag. Jag tycker det. Vad säger dina barn då? De är ju väldigt olika åldrar. Jag har kämpat för att de inte ska veta någonstans, och det blir väl fel också. För jag har känt, när de är så pass stor så att de förstår, då kommer jag ha koll. Mm. Men det... Nu är de stor. Mm. Jag har ingen koll. Mm. Alltså, ja, hur mycket får du ut varje månad? Alltså jag kanske får ut 10, 11. Mm. Efter skatt? Ja. Mm. Och sen hyra på 4 och 5 då? Mm. Då har du 5, 6 tusen över. Vad gör du med pengarna på? För när jag får pengarna så betalar jag oftast inte räkningarna först. När jag får pengarna så går jag ut istället på krogen. Mm. Och då försvinner en del pengar. Och sen efter det så vågar jag inte kolla bankkontot. Och då kanske... Jag går på stan efteråt när jag typ, ja, mår lite dåligt, så för att fylla ångesten. Du går på krogen och sen för att dämpa ångesten så shoppar du kläder? Ja. Har du aldrig funderat på att betala hyran först? Jo, jag har gjort det många gånger. Och sen gå ut om det blir pengar över? Så ska man göra egentligen. För att det som jag såg här, det var ju att du hade fått först en vanlig hyresavi som inte betalades. Sen tog det ett par veckor, sen fick du en påminnelse. Mm. Och sen kom inkasso och då... Såg du till att betala den? Hur har du klarat dig så här länge då? Jag har alltså hela tiden klarat mig med nöd och näppe. Alltså hela tiden. Att det liksom blivit precis. Men nu har det runnit över. Nu, nu finns det, mina föräldrar vägrar låna ut. Mm. Ja, har du skulder och... till dina föräldrar? Ja. Hur mycket då? Till mamma är, jag tror att det är ungefär 18 000. Mm. Men är hyran betald i dagsläget nu då? Inte den som skulle ha betalt förra veckan. Så hyran är inte betald nu? Nej. Så det du har gjort här, det är betala förra. Du ligger efter med en hyra? Ja, jag ligger efter med hela tiden. Vad ska du göra om du inte har någonstans att bo? Jag har ingenstans till vägen då. Du verkar liksom helt uppe i blå, om jag ska vara ärlig. Ja. Har du tagit några sms-lån? Ja. Vilket sammanhang tar du ett sms-lån? För att betala av det här. Du har tagit sms-lån för att betala de här blankolånen och de här krediterna. Mm. Och sen, vänta, innan du går vidare, hör du inte hur det låter? Jo. Jag tror nästan jag aldrig har hört det förut. Någon som tar sms-lån för att betala andra lån. Ja, jag visste inte vad ränta var heller. Alltså för kanske ett år sedan. Så jag fattade inte vad ränta var för någonting. Men du måste ha sett det på alla betalsavier. Det var till slut pappa som sa till mig, han frågade mig, hur mycket ränta har du egentligen? Alltså vet du om det? Och då sa jag det, vad är ränta? Det är kostnaden för att få låna pengar. Ja, för att de ska kunna gå runt och tjäna på det. Got me in this party all up in the zone. Hottest biddies trying to take away my cell phone. Like come and party, I've been trying to shake you off my mind, but just can't get you off me. Keep it moving, they ain't worth it. Yeah, that's what my father taught me, but for now I'm going through the motions.